Fányabogatlan. Gottam. Gotham. Arvika Gotham. Svälla backen. Frykstadsbacken. Thank you.
Östersund. Trångsunds industriområde. Jag har inte ens använt bilen på flera dagar. Inte ens var det. Ja, så jag får jag komma in till min lägenhet. Vilket, vet du vilket nummer det här? Vad står de någonstans? Ja, men det kan vara som du säger, det är vi mycket också. Ja. Jag åker förbi nu, som du säger. Ja. Har du ätit det eller? Vad ska du äta? Loftvägen. Va? Ja, jag vet inte. Jag ska se vad jag äter, men det är ju 26. Ja, jag tror det är 24 eller 25. Fäbodvägen. Skogås centrum. Thank you.
Stationsvägen. Skolan. Vallstigen. Sjötorpsvägen. Norra.
Han är helt klart. Thank you.
Söderhagsvägen. Hallstens väg. Kvarntorps industriområde. Kvarntorpsvägen.
Kvarntorpsvägen.